Så ja, nu är vi vid floden Morava. Oj, ni är just nu, ni är samma Morava, ni är samma. Morava i Nish, den flyter genom centrala Nish. Man har gjort ett väldigt vackert gångstråk längs flodkanten. Här ser folk som promenerar, pensionärer som solar. Det är mitt på dagen så det är inte så mycket folk här. Här sitter Milica och jag, min bisittare. Där borta har vi en restaurang. Sen har vi badplats för barn. Vi är detta som kopar ut i det ser ut. Ja, nej man ikon. Och här längre bort har vi en bro som går till det här forna fortet. Och här, sen ser man fortet sträcka sig bakom vägen här ändå dit bort. Hej, men så där ska jag kanske sova i fort. Kanske sova i... Tvrdjava. Tvrdjava. Samma som sova i Tvrdjava. Ja. Nej, man ja, vi vet inte riktigt vad det här fortet heter, men det har säkert något namn. Bakom här är det en tjusig park. Ska se om jag ska vända mig om. Här ser vi pensionärer sitta vid fötterna och barnfamiljer här längre fram. Min kusin Dejans dotter Emma jobbar som trädgårdsmästare här. Och här framför har vi ett konstverk, en staty som handlar om frihet. Frihet befriar, tror jag den svenska översättningen blir av. Lite senare ska vi gå över till Spanien där fortet. Det lär finnas en vacker park där borta. Det här är inspelat fredagen den 25 juli år 2014. Mitt i hjärtat av Nish. Klart slut.